Uppgift nummer 8 var det hälften av en tredjedel. Skriv svaret i blockform. Det går att rita, det är inga problem. Till exempel den här. Så ritar jag en tredjedel där, en tredjedel. Vi låtsas att det är likadant. Och ritar jag en till. En tredjedel där, en tredjedel där. Okej? Det här som vi pratar om, en tredjedel. Okej? Hälften av den, om vi gör så här. Hälften av den där som vi pratar om. Okej? Då har vi, om jag halverar den också, halverar den där. Så har vi 6. Det är en sjättedel. Här är svaret är en sjättedel. Hur vet jag? Ja, det är det också. Alltså man kan multiplicera en tredjedel med en halv. Alltså hälften av. Det här ordet är de flesta tillfällen är det multiplikation. Så en tredjedel multiplicerar med en halv. Alltså hälften. Så får man också en sjättedel.